Då kommer vi till justitieutskottets betänkande 35, en stärkt rättsprocess och en ökad lagföring. Kammaren tar ställning till utskottets förslag punktvis. Punkt 1. Strafflindring vid medverkan i utredningen av någon annans brott. Här har yrkats bifall. Dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 1 av Linda Westerlund Snecker V. Bifalls utskottet, bifalls reservation 1 och Linda Westerlund Snecker V begär votering, fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till justitieutskottets förslag i betänkande 35, punkt 1. Rösta nej för bifall till reservation 1 av Linda Westerlund Snecker V. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering, ja för utskottet, nej för reservation 1. Är voteringen avslutad? Svaret ja. Och voteringen utfallit med 271 ja-röster, 19 nej-röster. Jag finner kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. Punkt 3. Övriga ändringar i rättegångsbalken och brottsbalken. Här har yrkat bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till... Ja, just det. Ja, utskottets förslag till beslut med godkännande av motiveringen i reservation 3 av Fredrik Lundh Sammeli med flera, S, C, V, M, P. Bifallsutskottet, bifallsutskottets förslag till beslut med godkännande av motiveringen i reservation 3. Och Gustav Lantz, Socialdemokraterna, begär votering, fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag med utskottets motivering i punkt 3. Rösta nej för bifall till utskottets förslag med motiveringen i reservation 3 av Fredrik Lundh Sammeli med flera, S, C, V, M, P. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering, ja för utskottets förslag till motivering, nej för motiveringen i reservation 3. Jaha, är voteringen avslutad? Svaret är ja. Och voteringen utfallit med 145 ja-röster, 145 nej-röster. Och eftersom detta var en huvudvotering och eftersom lika röster har uppkommit i huvudomröstningen så ska ärendet i sin helhet bordläggas enligt 11 kapitlet 12 § i riksdagsordningen.